Vad ville du säga för något? Säg, jag förstår inte vad du säger. Vad vill du säga för något? Ja, vad vill du säga? Att jag älskar dig! Jag har kollat på YouTube. Jag har kollat på alla visar du varit med i. Så bra. Ja. Ja, nej, jag blir kämpebra. Man blir ju glad. Tycker du att jag är jobbig? Nej, jag syns att du är väldigt flott. Hallå, Hallå. Fantastiskt. Men tycker, vad heter det? Jag är lite generad nu. Vad heter det? Tycker du att det är jobbigt med andra tjejer som håller på med dig? Nej. Okej, så jag kan fortsätta vara så här jobbig. Hallå, jag har skrivit ett mejl. Ja, vi träffas ju så väldigt ofta. Jag har skrivit en grej på dig till Facebook, men du svarar ju aldrig. Och kolla, jag har till och med en bild på dig här. Ser du? Mm? Jag har en bild på dig. Ja. Jag ska bara skriva mitt namn, så du får se vad jag heter.